Hej, jag heter Fredrik och idag ska vi köra en kort liten presentation om originalkällan kan man väl säga. Och som ni ser här på PowerPointen så kallar vi den från löpsedel till fakta, vad händer på vägen? Jag arbetar för övrigt på biblioteket på Högskolan Väst och ja, där gillar vi våra källanvisningar och referenser, så det är väl lite därför vi väljer att göra den här typen av minipresentation. Och vi, som ni ser här, så kommer vi idag använda oss av tre stycken nyhetsartiklar publicerade på webben i det här fallet. Men det, ja, man hade lika väl kunnat vara en tidningsartikel eller så. Vi tar och drar igång. Vi kommer gå in mer på de här artiklarna alldeles strax. Och de får vara våra exempel på vad som kan hända med originalforskning medan den tar sin väg ut till våra andra etermedier. Och så. Innan vi kikar närmare på artiklarna så lite kort så finns det ja, lite original, vad ska man säga, lite bra grundfrågor man kan ställa sig innan man till exempel ska ha med material i en studentuppsats eller något liknande. Och ja, vad är det för material du har framför dig? Var kommer det ifrån? Vad är det för typ av material? Är det en uppsats? Är det en doktorsavhandling? Är det en veckotidningsartikel och så vidare. Det är viktigt ur flera synpunkter. Dels är det viktigt för att veta hur man ska referera till materialet. Men samtidigt så ger det ju också materialet en viss tyngd just i forskningssammanhang om man vet att man kan lita på det man använder sig av. Och då kommer det ta oss vidare där liksom, vem har skrivit artikeln då framför dig? Och i vilket syfte har man skrivit artikeln? Bara genom att se på upphovsmannen eller personerna, eller det kanske finns något, till exempel ett universitet eller en högskola som står som utgivare på det materialet du har framför dig och ska referera till, så kan ju bara det leda till att det ganska lätt går att kolla upp och kolla vidare att vad är det här för material egentligen? Är det okej att använda det här som referens i en uppsats? Det är ju samma med syftet där då. Är tanken liksom att det ska... Ja, vad vill författarna med sin text? Om vi nu antar att det är en text, och det kan vara ljudinspelning eller liknande också. Vill de informera, påverka, provocera? Kanske till och med vill sälja? Har de någon politisk agenda och så vidare? Nästa grej blir väl där då att för vem är materialet skrivet? Vilken är målgruppen? Det ramlar ju in lite i den innan också. Finns det en specifik målgrupp? Vill man påverka någon? Och så vidare och så vidare. Och sist men inte minst så är det ju alltid bra att veta när materialet är ifrån. För mycket kan ju ha hänt sedan det materialet du har framför dig släpptes. Det kan ju ha kommit nya forskningsrön och ny information inom det ämnesområdet. Så det kan alltid vara bra att ha med de här frågorna i bakhuvudet innan man använder sig av en text. Till exempel ett referat då. Och här får ni ett snabbt litet uppslag över olika vanliga källor just inom forskningsvärlden. Och det börjar ju med ja, det som anses ha högst vetenskaplig tyngd. Det är just den granskade vetenskapliga artikeln. Det är även det som kallas för när en artikel genomgår en peer review-process. Då vet man att den har blivit vetenskapligt granskad. Och den ligger där på toppen. Av en anledning då. Sedan finns det ju doktorsavhandlingar.
vetenskaplig bok, rapporter, vetenskapliga rapporter, konferensbidrag och så vidare. Lite längre ner har vi kanske mer vanliga rapporter. Tänker en rapport från Socialstyrelsen eller SBU eller ja, SBU-rapporter har väl är ju ganska väl underbyggda, men det kan vara en rapport från någon förening och så vidare. Så det, ja, det finns olika typer av rapporter. Och lite intressant är att läroböcker är, eller fackböcker som är det, om du är student, så är det en stor källa till det du, det sättet du tar in information på inför tentor och så vidare. Men i vetenskapliga sammanhang så ligger de ganska långt ner faktiskt. Och sist har vi då månadstidningar, nyhetsartiklar och så vidare. Och här kommer just det här begreppet jag använder som kallas då för peer review. Och det är väl den anledningen som sagt då, till varför de vetenskapliga artiklarna ligger så högt på trovärdighetslistan inom vetenskapliga sammanhang då. Ja, och även i andra sammanhang än vetenskapliga sammanhang, i samhället i stort, så ja, anses de gå att lita på till ganska stor grad. Det är just det då, att det är när du har utfört en forskning och sen väljer att publicera den i form av en vetenskaplig artikel, så innan den publiceras så kommer den att granskas av andra experter eller forskare som är väldigt duktiga på just det området där den här forskningen har utförts i. Det brukar ofta vara så här att det är tre av varandra oberoende personer som kika på det här, och de känner inte till varandra och de som har gjort själva forskningen känner inte till dem och så vidare. Så det, men det är ändå ett begrepp du nog kommer stöta på här under dina studier då. Just det här peer review, granskad vetenskaplig artikel. Så det kan vara bra att ha med sig. Så då ska vi göra vår egen lilla granskning här av våra fina dagstidningsartiklar, håller jag på att säga. Det är ju faktiskt webbartiklar publicerade på SVT och även på Aftonbladet som vi har kikat på. Den första är, vi ska inte gå igenom allt så, men det finns ju länkar där så ni kan klicka vidare och kika själva om ni är intresserade. Men just den här som är vårt första exempel får man väl säga är väldigt väl underbyggd. Eller underbyggd, men det är lätt att hitta vidare till originalkällan från den här artikeln i alla fall. Det är till och med så lätt att reportern där på SVT har lagt direktlänkar till Science där man kan läsa originalforskningen. De har även, de skriver rakt ut att den här upptäckten om den här sömnknappen som det handlar om har publicerats i veckans Science, vilket är en känd vetenskaplig tidskrift då. De nämner även forskare som var med och utförde studien. Jag tror till och med det är så att de har, vi kan titta här om jag minns rätt. Jag för mig att de, ska vi se. Jo. De har till och med nästan tagit in sina egna små peer-review-personer här. De intervjuar i alla fall experter eller forskare på just, här har vi en dygnsrytmsforskare vid Karolinska Institutet bland annat då, som får ge sin syn på den här forskningen. Så ja, väl underbyggt får man väl ändå säga att det är då. Vårt andra exempel är väl inte riktigt lika bra, även om den är en trevlig artikel att läsa. Som är för just för vad det är, en nyhetsartikel. Det är inga konstigheter, du har inga direktlänkar till själva artikeln
artiklarna som du bygger på, eller den forskningen du bygger på. Men det nämns i vilken tidskrift det är publicerat. Och även här har man pratat med en zoomforskare i det här fallet som hänvisar till annan forskning och säger att det finns väl underbyggt i tidigare studier som kommer fram till ungefär samma sak. Och det är ju bra, och vi får ju lita på den här forskarens omdöme och kunskap inom detta. Han blir ju en form av peer review-person då. Men det hade varit ännu bättre om de hade refererat eller länkat till de studierna som även han nämner då. För ännu mer genomskinlighet av det som påstås då. Det man kanske, ja, det jag personligen när jag letade fram den här, så det krävdes ändå, och då arbetar jag ändå en hel del med vetenskapliga tidskrifter och hitta information i dem, men jag vet, jag gjorde någon googling på tidskriften, året, sömn, antalet amerikaner som nämns här, de nämner en specifik siffra, 52 000 amerikaner tror jag det. Och på Google dök den ändå inte upp bland de 10 första träffarna och så. Men till slut, med lite fusslande, så hittar man ändå fram till artikeln i just den här tidskriften då. Men lite mer referenser hade ju inte varit dumt faktiskt. Och sist så har vi vår lilla sensationella nyhet här om att 8 koppar kaffe om dagen är hälsosamt. Den är från Aftonbladet och vi, ja, det är en ganska kort artikel. Vi kan klicka och kika på den här. Och det är lite, upplägget på den är lite om att, ja, vi nu drick 8 koppar kaffe, då har du ett riktigt livselixir. Och du ligger bra till med hälsan. Men ganska snabbt ser vi, det finns inga, ja, det nämns här längst ner, det helt klart gör det att vilken tidskrift det handlar om och så. Men i övrigt så är det den här länken till The Washington Times, en annan dagstidning eller ja, webbtidning eller vad det vi ska kalla det. Och det känns som det är där Aftonbladet har hämtat sin mesta, eller det mesta av sin information kring den här artikeln då. Och man ser det ganska fort, med att går man vidare här till Washington Times, nej, jo, Washington Times, inte News, så har vi dock, ja, det är rätt mycket mer textinnehåll. Och man vrider och vänder lite på det som har sagts i den här studien och presenterar väldigt mycket mer utförligt då vad det handlar om än den här kanske lite korta, mer sensationella nyheten just på Aftonbladet. Och här i presentationen har jag tagit ut några citat här då. Men poängen är väl lite att sen, ni har även länken längst ner till originalstudien där. Och läser man där så framgår det ändå att det dels handlar det om ett, ja, ska man säga, ett motsatsförhållande till det de har kommit fram till. Att det är liksom, det är inte så att bara för du dricker 8 koppar kaffe så lever du längre och mår bra, utan det är snarare så att de kan inte hitta en överdödlighet, eller ja, du dör inte mer än någon annan om du dricker mycket kaffe och sen får vissa sjukdomar då. Så det tyder ändå på att det kan vara så att kaffe till viss del kan ha positiva egenskaper för vissa livsstilssjukdomar. Ja. Men det är ju, ja, det är liksom från den här sensationella, drick dina 8 koppar kaffe varje dag så blir du frisk. Vi har ju sett de här rubrikerna förut, så, men riktigt så enkelt bra är det ju sällan. Och då kan man göra sig, ja, om inte annat för att det är kul att ta sig till originalkällan och se hur det egentligen ligger till då. Och det är ju ändå glada nyheter för de som gillar kaffe. Det är ju inte helt illa med kaffe då.
Sen får man säga med att det blir en sån här grej, det tar de upp i originalstudien också, att tidigare, det finns ju en del, vissa länder har rekommendationer, du ska max dricka 5 koppar kaffe och så vidare. Och det är väl det som är nyheten här då, att det var inte så mycket farligare om du drack 8 koppar kaffe faktiskt, eller kanske till och med lite bra. Ja, men vi nöjer oss där, så får ni kika vidare själva om ni känner att ni är intresserade av att dissekera med originalkällorna och skapa er egen uppfattning om vad det de egentligen säger. Men några sista ord här om håll utkik efter de små sakerna när man läser en nyhetsartikel. Felaktigheter, konstigheter eller varför redovisas inte källa och så vidare. Men och originalkällan är ju viktig, men det är ju inte allt, utan det är bra att bilda sig en större uppfattning kring helheten av materialet man har framför sig. Men jag tackar för mig och så får ni ha det så fint. Är det gött?